Hallå gott folk och välkomna. Idag tänkte jag köra en liten Snapchat Q&A på min kanal. Så yes, jag tänkte svara på era snaps som ni har ställt mig. Och ja, vi kör väl bara igång helt enkelt. Så jag ska bara... Ja, idag hade jag riktigt bad hair day för er som kanske ser även riktigt. Men ja, mitt hår såg åt alla möjliga håll. Så jag bara trycker ett kilo vax och kör vi igång. För jag vill inte köra keps idag. Det känns som jag alltid kör caps, så ja, men det är orelevant, vi kör igång. Okej, så vi ska öppna första snappen av Skill16, vi kör. Ja, cool. Jättecool. Hur länge har du hållit på med YouTube? Oj, shit, det där var... Ja, det där var en fråga. Jag har hållit på med YouTube i lite över tre år, jag började i mars 2013. Mars 2013, så lite över tre år. Hur många gånger har du haft en sån rumpa? Jag undrar vad dina oklippta competitive videos är. Skulle gärna vilja ha fler. Men fortsätt med det du gör. Det har inte blivit så mycket nu på senare, för jag har tröttnat väldigt mycket på CS. Jag spelar aldrig CS. Ibland får jag någon så här ryck och gillar CS någon dag, men... Alltså, över själva helheten så gillar jag inte CS alls längre. Men jag försöker hitta lite motivation i det, men det är svårt. Skitsamma, jag vill inte lägga upp så här 50 minuters videos, för det tar typ 5-6 timmar att rendera. Och ja, det tar typ en hel dag att lägga upp. Och det är långtråkigt, man ser på så här, hur liksom behållande av tittarnas intresse eller vad det heter, på någon så här grej på YouTube. Du kan se hur länge, eller så många procent som kollar på hela videon. Och det är typ så här. Kurvan bara... Så den, alltså det är typ... Alltså det kanske är typ så här 15% av 100% av som kollar hela videon. Och den är liksom 15 minuter lång. Ingen vill se så lång video. Jag vet inte riktigt om den kommer i framtiden. Kanske. Baby. Ja... Hur många flugor har du i ditt fönster? Hur många flugor har du i mitt fönster? Jag vet inte. Jag står inte i mitt rum just nu, men... Ingen aning. Fan, kan inte folk ställa lite roliga frågor? Jag bara ställer roliga random frågor nu. Och så skickar folk som... Alltså. Kan du börja livestreama mer igen? En till fråga. Kan du börja spela lite mer GTA? Mer GTA och livestream. Bim, bim, bim. Livestream, jag har väldigt dåligt internet. Alltså jag har typ sagt det 1000 gånger. Men jag har skitdåligt internet, jag kan verkligen inte streama här. Dock så kommer jag få fiber nu i sommar om typ 2-3 månader, ingen aning. Slutet, mitten av sommaren, ingen aning. Någonstans där. Och då hade jag faktiskt tänkt att börja streama. Kanske GTA då, jag har ingen aning. Eller bara streama lite ibland. Jag vet inte riktigt. Men, och sen med GTA som du nämnde. Jag har faktiskt tänkt att lägga upp GTA nu de dagarna. Men mitt GTA kraschade, för jag laddade ner något mod som inte man kunde ha. Så mitt GTA, jag var tvungen att liksom ominstallera det. Och eftersom jag har så bra internet så tog det mig 3 dagar att ladda ner GTA igen. Så nu har jag faktiskt GTA igen. Så jag tänkte typ rekorda en GTA video efter det här, eller typ imorgon. Så GTA kommer. Tja Stampe, älskar dig så mycket. Men min fråga till dig är, går du i någon sport eller har du gått i någon sport? I så fall vilka? Yes, jag har gått på många sporter. Okej, många, jag vet inte om det är många, men jag har gått på fotboll, innebandy, handboll. De tre har jag gjort, tror jag. Har jag gått på något mer? Jag har gått på breakdance, jag vet inte om det är någon sport, även riktigt. Jag går inte på någon sport nu, den jag gör är jag gymmar 6 gånger i veckan. Så det är väl typ min sport nu, antar jag. Tja sommar, vad väljer du bäst? Pizza eller tacos? Älskar den vloggen. Tack för att du gillar mina vloggar, tackar. Nej men tack för att du gillar mina vloggar. Var det pizza eller tacos? Eller var det han? Nej. Man kan inte kolla igen va? Nej. Jag tror det var pizza eller tacos. Och ja, det är fan... Jävligt bra fråga. Men det får nog bli tacos på den. Jag gillar att ösa på med massor av grejer och bara göra värsta hela berget och bara ha på lite vad man vill. Det är kul. Pizza är lite så här enformigt, typ Vesuvio och sån här. Men det är pizza också gott. Tacos väljer jag all dag i veckan. Psh, psh, psh. Tjena Sampe, hur mycket tar du i bänkpress? Hur mycket jag tar i bänkpress? Och där är kameran, inte ditåt. Jag tar 80 i bänkpress och jag sa det här för typ 9 månader sedan också, eller var det typ 8 månader sedan kanske. Ja, innan Q&A, för skitlänge sedan jag tog 80. Och jag kör faktiskt inte bänkpress längre. Men
Jag vet inte vad jag tar. Jag skulle, alltså om jag får uppskatta så i alla fall 90 plus, hoppas jag och tror att jag tar i alla fall. Men jag kör inte bänkpress, jag kör hantelpress istället, så det är typ samma sak. Men det är för att jag kände att jag byggde inte upp någon styrka i bänkpress. Så jag bara, varför ska jag hålla på med det här? Det är skittråkigt. Nej, men jag tyckte att bänkpress inte var, det var inte min grej. Så jag kör hantelpress istället och där bygger jag styrka mycket lättare. Och där har jag tagit 40 hantlarna i hantelpress. Och hantelpress är oftast, man tar oftast mindre i hantelpress. Så det, väl, det blir 80 kg i hantelpress. Hantelpress. Nej. Gärna snabbare, du har inte berättat så mycket om du har husdjur, hund eller katt, så jag bara undrar om du har det. Jag har inte berättat så mycket om det, nej vadå, inte så mycket, jag berättar lite om det eller? Jag har inget husdjur nu, jag har haft kanin och jag har haft massa fiskar. Fiskarna dog och kaninen, ja, många i min familj är allergiska mot pälsdjur, så vi gav kaninen till några andra, tror jag det var. Något sånt där. Och fiskarna dog helt enkelt. Det var så mycket grejer med fiskarna. Det fan tvätta akvariet. Akvariet, säger man så. Akvariumet. Hela tiden. Det var jättejobbigt, tyckte jag som aldrig gjorde det. Men så jag har inga husdjur just nu. Vad tycker du om dig, Majs? Jag hörde inte vad du sa där, men det är säkert jättebra. Jag vill bara säga att du gör jättebra videos. Och jag har en fråga. Och det är, vilket är ditt favoritspel just nu? Hej då. Tack för att du gillar mina videos och tack för det. Ja, mitt favoritspel just nu... Alltså, om jag lyckas lära mig hur man installerar mod på GTA, för jag är så dålig på det. Mitt spel bara kraschar hela tiden. Och alltså, då tror jag nog tycker GTA är roligast. Så GTA skulle jag nog svara på det. Och då kanske du undrar, varför är inte GTA på kanalen då? Jo, du, det är en bra fråga. Det är bra. Så yes, GTA 5. Hej Samuel. Jag undrar om du håller på med någon sport. Om jag håller på med någon sport. Ja, jag svarade på den. Ja, det gjorde jag. Jag svarade på den förut, så jag kör gym. Det är Zapron, även om du kommer ihåg det. Men jag undrar, hur stor snopp har du? Zapron, you motherfucker. Okej, nu har vi lite bilder här. Så yes, vi öppnar upp dem. Har du mycket Gymshark? Alltså Gymshark är ett klädmärke, typ ett gymmärke, typ, tror jag. Och jag har ganska många linnen. Jag har väl typ såhär 4-5 Gymshark-linnen. Jag har ett par brallor och en hoodie. Så det är det jag har i Gymshark helt enkelt. Hur uttalas ditt efternamn? Alltså mitt efternamn är ifrån Österrike. Eftersom jag är lite halvt österrik, så Samuel Stroninger. Kan du göra en setup-video? Den här frågan. Jag har lagt ut typ 4 setup-videos tror jag på min kanal. Så du kan kolla in alla. Och typ alla är från typ, det är från typ så här 3 olika hus tror jag. Eller det kanske bara är 2 olika hus, jag vet inte riktigt. Jag har typ gjort 2 eller 3 setup-videos i det här huset. Och typ 1 eller 2 i något annat hus. Så det finns jättemånga setup-videos på min kanal, så det är bara att kolla in där. Och nu kommer en av Mattes muscher där jag måste svara på. Kolla finare, Så det har gått folk, tack så mycket för att ni kollade på den här Snapchat Q&A. Jag tänkte göra en del 2, kanske en del 3 till och med. Men en del 2 kommer komma, så om ni är taggade för det så är det bara att skriva det i kommentarsfältet down below. Och gilla videon, och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya, så syns vi i nästa video. Peace!